frågan om mina naglar. De naglar jag gjorde blommor på. Och det var hur jag gjorde blommorna. Och jag tänkte, men jag visar er. Så kan ni också göra. För de här blommorna är jätteenkla att göra. Det enda man behöver är nagellack och tandpetare. Så som ni förstår, väldigt enkla. Och har man såna dotting tools så är det ju mycket enklare. Men det går lika bra med tandpetare. Så tänkte vi se det. Så, då börjar vi med att plocka fram ett papper. Och det är då för att skydda bordet för att vi skulle kladda eller så. Det kan ju faktiskt hända. Jag kommer använda mig av ett bas- och topplager. Som är genomskinligt för att skydda nageln. Och jag väljer att ha grundfärgen rosa. Det går ju att välja vilken färg som helst. Och jag kommer måla blommorna vita. Det går också att välja en annan färg om man vill. Tandpetare behövs för att måla blommorna. Då börjar jag med ett baslager för att skydda naglarna från färg och så. Detta gör även att nagellacket håller lite längre. Sedan låter det torka och det är viktigt då innan man målar på sitt baslager med den färg man har valt. Så då målar jag på rosa. Och det varierar ju hur många lager man måste ta beroende på hur mycket färg man vill ha och så vidare. Rosa är ett väldigt neutralt och somrig färg så det känns bra. Nu ska vi måla blommorna. Och då behöver jag ett lite tjockare papper som jag ska droppa nagellack på. Och jag använder tjockare papper så att det inte ska sugas upp utan att det stannar och håller sig blött. Nu använder jag pensel här för att dosera hur mycket jag behöver. Det går även att hälla direkt i flaskan om man känner sig säker på det. Då är det dags att använda, ta fram tandpetaren. Och jag trycker till den i änden för att det ska bli lite större prickar. Då är det bara att doppa den i färgen. Och så målar jag ut 4 stycken prickar i valfri storlek. Jag väljer en liten mellanstor så jag får doppa några gånger för att få upp den storlek jag önskar. Prickarna som jag sedan sätter ut placeras som i ett kors. Placera gärna prickar nära varandra, men akta så de inte flyter ihop. Det kan göra det lite svårare och kladdigare i nästa steg. Ta sedan en ny tandpetare så det inte ska bli kladdigt. Och så placerar ni tandpetaren i mitten av cirkeln och drar mot mitten av korset. Då bildas en fin blomma. Och försök bara dra så få gånger som möjligt, helst bara en, så det inte blir för kladdigt. Sen så upprepas det här på varje nagel. Vill man göra flera på samma så är det möjligt. Och det går även att göra blommor i olika färger och så. Låt inspirationen flöda. Jag låter det vara väldigt enkelt den här gången och målar en enkel vit blomma på varje finger.
Och när det är färdigt så låter jag dem torka innan jag lägger på ett topplager. Och det är då för att nagellacket ska hålla sig kvar längre tid. Det går ju även att sätta på en liten rhinestone om man vill, i mitten av blomman. För att göra den lite mer 3D. Så ett topplager och låt torka. Så här är de klara. Rosa baslager med vita blommor. Väldigt enkelt. Jag hoppas att min video hjälpte er. Det går självklart att variera färger. Det går att göra 5 blad istället för 4. Det går säkert att göra 3 också. Lite allting. Så det är bara att prova. Så får ni gärna skriva en kommentar hur det gick. Så jag vet det. Och lycka till med nagellacksmålningen.